Hur många elever tränar fotboll? Så då tittar vi på det då. Sannolikheten att träna fotboll är 0,1. Så antal som tränar fotboll är då 0,1 multiplicerat med 550. Och 0,1 är samma sak som att dela det här med 10. Så 550 delat med 10 är lika med 55. Så svar. 55 stycken elever tränar fotboll.